För att få in kalender och mail, gå till e-post eller kalender. Välj konton. Välj lägg till konto. Och välj exchange. Det är alltså det som fungerar med Office 365. Här skriver du in din e-postadress. I lösenordsfältet skriver du in ditt lösenord och efter det trycker du på nästa. Dina uppgifter verifieras och här kan du välja vad du vill hämta från Office 365.